I cyber, nu blir det gratis att surfa på nätet. Svensk världsnyhet. Snart har det Lost World biopremiär, Spielberg-film med fantastiska digitala effekter. Vi besöker också Malmö Hackarakademi, en av Sveriges häftigaste utbildningar i just dataanimation. Och så tittar vi närmare på de nya IT-jobben. Var finns de? Vi testar ett helt nytt svenskt bilspel för CD-ROM. Programledare Filip Struve. Hej! Cyber är tillbaka som vanligt fullproppat med digitala nyheter. Ikväll handlar det mycket om jobb. Är det datorjobben som är räddningen för Sveriges alla unga arbetslösa? Vi tjuvkikar också på datoranimationerna i Spielbergs uppföljare till Jurassic Park som kommer snart. Men först allt om dagens stora internetnyhet. Du kan få tillgång till nätet och det är helt gratis. Jag har träffat killarna bakom idén, Marcus och Anders. Du får gratis internet, du får gratis e-mail, gratis hemsidesutrymme, generöst med hemsidesutrymme och e-mail också. Du får även en möjlighet att få målgruppsanpassat, inte bara reklam utan även content i form av information om kanske sport om du är intresserad av det, information om i förlängningen vattenskidor kanske, om det är intressant, om böcker, speciella böcker, till exempel det som är ditt eget bostadsområde. Man kan gå hur djupt som helst och få information, inte bara reklam. Allt det här gratis alltså. Hur går det till? Vi har ett nytt annonsformat som vi kallar för Brother som i stort sett går ut på att man exponerar en reklamannons när användaren inte påverkas eller när användaren är inaktiv. Vad betyder det konkret? När jag sitter och surfar, vad händer då? Det betyder att du inte behöver kompromissa varken på hastighet eller på utrymme på skärmen, utan de här annonserna de visas under tiden du ändå inte gör någonting annat. Okej, visa, hur funkar det här då? Det funkar som vanligt när man surfar på internet. Man har en browser, i det här fallet Internet Explorer. Trycker på länkar, slår in adresser som vanligt. När man hämtar en adress kommer det en så kallad brother, ett reklammeddelande som är målinriktad gentemot dig som användare, mot dina intressen och vem du är. Mm-hmm. Inte som person, för så djupt går det inte, utan snarare som den målgrupp du befinner dig i. Mm, men den reklamen tar så att säga ingen surftid i anspråk för mig då? Inte alls, utan den är cashad under tiden du läste föregående sida eller någon tidigare sida. Men orkar man verkligen se reklam hela tiden? Det är inte tjatigt i längden. Jag tror inte, jag tycker snarare det är en, som jag sa tidigare, att det är en extra tjänst. Det är ganska roligt att se reklam. Man är ute och letar efter information. Och den här reklamen får ju välja själv vad man är intresserad av. Och förhoppningsvis få den reklamen man tycker är kul. Hur har du kommit på den här idén? Det tog form i februari, i form av att jag och Marx hade båda tänkte lite grann åt samma håll. Och vi kom av en slump samman där och började utveckla det redan från scratch egentligen. Mm. Är det en unik idé? Är det en ny idé? Den är helt unik. Ja, det är ingen annan som har gjort det tidigare. Och vi förstår egentligen inte varför ingen har gjort det tidigare, men det är unikt. Funkar det här på alla datorer? Ja, egentligen inte. Vi samarbetar närmare Microsoft i det här skedet och det gör att vi kör inte på Netscape exempelvis. Vi kör bara Internet Explorer och på Windows 95 och Windows NT. Kommer det inte funka på Netscape och Mac då? Så snart som möjligt. Vi jobbar på att vi ska utveckla tjänsten för även Mac och Netscape. Hur stort hot skulle ni säga att ni är mot de två största internetleverantörerna som finns i Sverige, Telia och Tele2? Hot är vi faktiskt, vi är först med det. Vi har den senaste tekniken, vi utvecklar redan framtidens tjänster på det här mediet. Kan det här bli stort i världen? Det tror vi, hoppas det. Vi har fått bra reaktioner överallt vi har presenterat det, i Sverige och utomlands. Och vi vill naturligtvis sprida det över hela världen. Inte bara för att det är vi som har gjort det, utan för vi tycker att internet ska vara fritt för alla. Man inser ju att det här är en ganska stor idé och att det finns rätt stora möjligheter ifall det här blir en succé. Kommer ni bli multimiljonärer på det här nu då? Jag tror att geniala idéer ska ge bonus i slutändan, men vi får hoppas det. Eller? Ja, varför inte? Det vore jättekul. Och nu special effects i cyber. Kan förutsätta digitaleffekterna i filmer som Toy Story, Mars Attacks, Independence Day eller Jurassic Park som snart är här med en uppföljare. Visst blir man rätt ofta impad, men hur går det egentligen till att göra de här digitaleffekterna? Kika här. If you think it, we could make it. All it is a matter of time and money. It's all done with computers now. Each one of these models in Toy Story took many weeks to build. It wasn't just a matter of designing the surface, but one had to design how each one moved, how it animated, how the muscles behaved in the face. I don't know if you're familiar with the speed, say, of the Cray 1 computer, the original supercomputer, but we had the equivalent of 300 Cray 1 computers working on this. The data storage was about 12,000 gigabytes.
And every frame took between 1 and 15 hours to compute. The next film that we are producing will have 5 times the compute power behind it. Toy Story was entirely computer generated, yet its $30 million budget was far smaller than many Hollywood features. No one expects all movies to be completely synthetic, but increased power has meant more and better digital effects. Sometimes, you know, filmmakers are just trying to create something that's very hard to do, you know, so you've got to, you know, rely essentially on effects. Jurassic Park had about 60 shots in it. That work still stands up today, I think. Fantastic work. Dragonheart had something like 180 shots. There was something like 3 times as much screen time, but also just the general complexity of the creature was that much more extensive, you know, something like 7 times as complicated. An extensive range of environments, you know, daylight, you know, nighttime, walking through waterfalls, you know, standing, you know, blowing fire out, you know, it was just amazing range of work. No, when people are doing films, they want to do effects that nobody sees. And we tried to do our best in that. On City of Lost Children, we worked a lot on that. Like, when you look at a film, you have very often you see changes of focus with depth of field, and nobody notices it because you are so used to see films that you don't realize that computer image. It took us a lot of time to reproduce the exact 35 millimeter grain. It took us a lot of time to emulate the motion blur of movement. It's not a fantastic effect because nobody notices it. The goal is you don't have to notice it. To be an animator, one has to be an actor. And you have to feel the character that you're animating. You have to understand what he or she or it would look like, look at, act around. And you really have to become the personality of the character. If you think it, we could make it. All it is a matter of time and money. Is that really true? Dinosaurs, tornadoes, and Terminators are certainly impressive, but so in its day was King Kong. And it's not as if any of us have seen these things in real life. What about a digital cat or a convincing digital human? Aren't there limits to what computer animation can really deliver? There are a lot of reasons why creating computer-generated humans are so difficult. When you start to think about hair, each strand of hair would have to be a different polygonal shape, and it would have to reflect and refract light differently. That's a lot of computational needs, you know? So it can be done. It's just really difficult in terms of compute power and rendering time. 3, 2, 1. Och snart kommer en ny film med avancerade special- och digitaleffekter. Steven Spielberg är tillbaka med arga plast-T-rexar i en uppföljare till sin kassasuccé Jurassic Park. Den här gången heter dinohistorien The Lost World. I had always sort of wanted to do a sequel to Jurassic Park because I thought that both by popular demand and also because I just had such a great time making the first film. Welcome to Jurassic Park. The idea of being inside a prehistoric world that exists somewhere in this world today, that really compelled me. And I thought, wow, what a great story. När Jurassic Park kom för 4 år sedan startade en ny era i special effects-branschen. Nu är vi vana vid att se datorgenererade bilder hopmixade med fjärrstyrda robotar. Och så här blir resultatet idag. Yikes. This is magnificent. A movie like this needs at least a year to 18 months of prep time. It takes 18 months to build the animals. And to prepare a production of this size, began sketching and designing some of the sequences about 2 years ago. The process starts with shooting the live action backgrounds on set and taking precise measurements. We'll then reconstruct from scratch what that animal looks like. And then once the model is made, the animator will then be able to animate the character one frame at a time. Then once the animator is done with it, the shot will go to the technical director. It's to sort of make it look real. They'll apply a skin to it, and they'll combine it with the background. After it's all said and done,
we have hopefully got a living, breathing creature looking as though it was really on the set, responding to Steven's direction. It's not the same movie. The new CGI and the improved artistry will make the dinosaurs look even more believable. Men det är inte bara i Hollywood som man kan göra databilder av hög kvalitet. Här i Sverige finns en skola som har specialiserat sig på att lära eleverna göra 3D-bilder och animationer med hjälp av samma avancerade system som Spielbergs gäng använder. Följ med Cyber till Malmö Hackarakademi. Alltså skolan har hjälpt mig i första hand, det är ju att ha de här maskinerna, de här programmen som man kan lära sig. Ja, det är ju de fetaste 3D-programmen som finns på marknaden. Det är där alla specialeffekter till film och sånt görs med. Har man möjlighet att fortsätta jobba med detta sen med de datorerna så är det definitivt något jag vill jobba med. Ska man gå in i det här yrket så är det allt, va? Det går inte bara så att det ska vara ett 9-5 jobb. Det går aldrig. Jag heter Jenny Dahlström. Och jag är snart 20 år. Jag bor i Oxie som ligger en mil utanför Malmö. Och just nu är jag elev på Malmö Hacker Academy. Det är en skola som håller på med 3D och internet och virtual reality och allting. Och innan så har jag läst media på gymnasiet och jag har alltid varit intresserad av datorer. Är det någon dröm att få sitta och göra special effects i Hollywood? Skulle det vara häftigt? Inte i Hollywood utan här i Malmö, men special effects, det vill jag göra, syssla med. Man kan inte slita sig när man väl har börjat. En 3D-bild blir aldrig klar. Man kan alltid förbättra den eller göra om, eller så det tar aldrig slut. Har jag en äggplanta som trillar ner i en mixer. Och här börjar han snurra. Och så mals han sönder. Och den här äggplantan består egentligen då av en boll som jag har dratt i. Det är en rätt enkel figur, men den är bra på det sättet att den är enkel. För då är det lättare att animera den. Ja, jag kan ta tag i punkter så här på bollen. Så. Flytta upp punkterna. Blir bollen lite mer avlång. Ser man så här. Där är då vinklar ovanifrån och så en kamera här. Som man kan snurra på som man vill. Och ljuset kan också bestämma varifrån det ska komma. Jag kan bestämma så här om jag vill ha en spotlight eller vad jag vill ha. Om jag tar en spotlight här då. Och säger att man kan slå på om man vill ha skuggor eller inte. För att det fungerar som riktiga ljus. Så här då. Blir lite mjukare och så. Men det där är bara en preview på hur det ska bli sen. Väljer man en skelettet så här och säger åt den att den ska forma om bollen. Tar man tag i den här uppe. Så. Nu kan jag böja bollen. Det var jättebra. Jag har lärt mig otroligt mycket. Jag hade inte jobbat med 3D överhuvudtaget förut. Dels ska jag animera själva kroppen så den på ett eller annat sätt ska flyta eller simma i vattnet. Och sen så ska jag förhoppningsvis göra någon form av läppsynk. Antingen så ska jag sjunga eller tala med hjälp av shapeshifter som finns i det programmet jag jobbar med. Vi ser att det är en världsmarknad som ligger på fötterna framför oss som bara expanderar hela tiden. Ska vi ha någon chans att vara med och producera i den så måste vi ha folk som kan det här. Då måste vi ha folk som vill in i den här branschen, som vill jobba med det. Vi måste konkurrera mot USA, vi måste jobba med USA, vi måste konkurrera med Europa också. Vilket är ditt bästa tips till mig idag? Ifall jag ska ha en chans i den här tuffa branschen i framtiden.
Ja, min bästa tips för dig, det är att nischa dig. Det tror jag är den bästa chansen i livet, att man nischar sig och finner någonting som man blir bra på. Jag var ute och surfade en dag planlöst. Jag hade ingenting att göra. Så hittade jag ett företag som har lagt upp en massa hemsidor. Och var någon internetleverantör där. Och de gjorde hemsidor också. Så jag skrev bara ett e-mail till dem. De sökte ingen, jag bara skrev till dem. Sen fick jag svar bara några dagar senare att jag var välkommen att komma dit och snacka med dem. Och där fanns säkert någonting jag ville göra där som jag tyckte var kul. När ska du åka? 16 september. Vi önskar Jenny lycka till när hon snart åker till Barbados. Men är det egentligen bara att söka lite på nätet så får man ett sånt här glidarjobb? Och hur många jobb kommer egentligen att skapas i Sverige innan den så kallade webbranschen? Vi frågar Johan, Ola och Silla om det. Det gäller att ISM gör reklam för sig själv. Det är det killar är bättre på än tjejer. Så hon har haft tur då, tycker jag. Och det är enormt kul att få komma utomlands och få känna på liksom, klimatet där också. Kan nog mycket väl bli så att otroligt många, det är ett problem i den här globaliseringen som går, att svenskar kan hitta jobb var som helst i världen. Det är en av världens mest välutbildade och kunniga personer på det här området och är otroligt attraktiv arbetskraft. Så det är klart att många bolag säkert kommer att starta kontor på Barbados och locka över svenskar. Men det intressanta är snarare om man kan hitta jobb i Sverige för alla svenska, arbetslösa svenska. Och förutsättningar finns för att skaffa precis så många jobb som helst. Jag är inte riktigt säker på att det här låter sig jämföras med en ångmaskin. Va? Jag undrar om IT eller webben eller vilken bog vi nu har väljat att lägga oss på egentligen har den starka omgestaltande förmågan på samhället som James Watts ångmaskin hade. Det tror inte jag. Jag tror att i framtiden så kommer man behöva mer utbildning. Jag tror man behöver tänka lite mer. Liksom, vill jag verkligen göra det här? Och som det ser ut idag så tycker jag att webbdesign och att jobba med webbgrafik, framförallt HTML, är lite som fabriksjobb. Lite mer McDonalds-jobb helt enkelt. Så man får göra samma sak hela tiden, uppdatera sidor. Och efter ett tag så är inte det så kul och kreativt längre. Vi kan vara 5 miljoner människor i Sverige som jobbar med IT-relaterad teknologi eller produktion. Inte bara göra webbsidor, utan det är frågan om att arbeta med den här teknologin. Mjukvara, vi måste bygga upp en mjukvaruindustri i Sverige som vi aldrig haft. Vi har kompetensen och vi har möjligheten att göra det, men det måste till resurserna för att göra det. Jag tror inte alls att det ser ut på det sättet. Däremot tror jag att IT, webben, alltihop kan bli en fantastisk idébas, en fantastisk bank för tankar som på sikt kan skapa nya jobb. Upplever du det som lätt att komma in i branschen? Ja, idag är det, tycker jag. Det gäller bara att visa framfötterna, våga. Annars så tycker jag att man ska avvakta, utbilda sig mer och sedan ta kontakt, så har man lite mer i ryggen så får man säkert en bättre position också. Sofia, om jag ska in i databranschen, vad finns det för utbildningar då? En etablerad väg att ta, det är att läsa civilingenjörsutbildning eller systemvetenskaplig. De har jag själv prövat på. Men om du vill pröva något alternativt så finns det nya utbildningar som till exempel multimedialinjen i Södertörns universitet i Stockholm. De har en bra hemsida man kan titta på också. Kreativ programmering är en linje som finns vid högskolan i Gävle-Sandviken. Och så förstås man med hackarakademi också. Men om man vill passa på att ta en riktig risk och prova någonting annorlunda så finns det projektledarutbildning vid Kaospiloterna i Danmark eller Excalibur som ligger i Helsingborg som har en entreprenörsutbildning. Men det viktigaste du kommer lära dig på någon av de här utbildningarna, det är hur du hela tiden fortsätter att lära dig själv de nya saker som händer i datorvärlden. Så är du riktigt driven och kan din sak så kan du lära dig mest av de här sakerna på egen hand faktiskt. Men vad går egentligen de här nya nätjobben ut på? Vad gör de? Alla dessa webmasters och content providers och allt vad de heter. Vi på Cyber har synat dem rejält.
den personen som har hand om form och idé och form i reklamsammanhang framför allt. Det är därifrån det kommer det. Det är en fråga om att sitta och programmera. Dels det, dels hjälpa kunder med allt ifrån strategi, IT-strategi helt enkelt. Vi jobbar dels mot TV och sen mot radio och tidningar, så det är annonser. Men det som är annorlunda är just att vi jobbar mycket med annonsering på nätet. Det krävs naturligtvis att man har förståelse för hur en dator fungerar eller hur en bra interaktionen mellan hårdvara och mjukvara och naturligtvis mellan användaren och mjukvaran också. Just nu så är internet väldigt teknikdrivet. Det kommer vara det ett tag till tror jag. Tekniken har stor betydelse så att inom den sektorn med teknikrelaterade jobb så finns det mycket kvar att göra. Vi ser nu hur tv-mediet kommer in i internet och så vidare. Vi ser också att mycket av det här, när man väl finns på internet så måste man berätta det på olika sätt och vis. För att marknadsför du inte dig eller berättar på olika sätt var du finns någonstans så finns du inte. En paradox i det. Alltså innebär det att många kommer komma in på mediasidan, på marknadssidan, på säljsidan och så vidare. Men det kommer också vara en stort behov av människor som vågar göra nya saker, nya företag. Vi kommer se en splittring i att vi kommer aldrig ha människor som får en guldklocka på posten längre. Utan det kan man sluta med om ett par år. På internet så finns det liksom behov av alla möjliga kompetenser. Att man kan passa otroligt bra in i något sammanhang som om man är duktig på film liksom, eller man är duktig på eller beteendevetenskap så här. Eller det kan vara egentligen så är det liksom inte rollerna så otroligt utmejslade utan det är liksom det här nya på något sätt projektsamhället som vi faktiskt går in i så är ju också kompetenserna mycket mer uppsplittade så att säga. Man behöver om man jämför en högskoleutbildning med motsvarande antal års arbetslivserfarenhet så vet ju jag att jag värderar arbetslivserfarenhet mycket högre. Mm. Speciellt i den här branschen där just den erfarenheten man får vid kundkontakter och vid relationer med arbetsgivare och kund och så vidare den är väldigt givande. Man lär sig väldigt mycket. Det är klart att vissa företag gör det här till en livsstil också. Det är för många är det en livsstil att jobba inom det här. Lika mycket som man gillar att surfa eller segla eller vad det nu kan vara för någonting. Men framförallt så gäller det att jag tror att det är en viss typ av människor som dras till just nu också. De är öppna, intresserade, framåt, nyfikna, engagerade. Och det är det som gör att man samlas på olika ställen då. Tyvärr finns det för få ställen. Det finns många fler människor som jobbar med det här. Och det finns många som kommer få jobb imorgon som de inte kan berätta titeln på idag. Som jag ser det på några års sikt så finns det inga som helst problem att hitta jobb här. Bara man är villig att lära sig de saker som behövs. Råd nummer ett. Skaffa arbetsprover. I grunden är det självklart, till en början är det utbildning. Det är ju det alltså. Gå en kurs. Lär dig någonting. Det finns så många som kan så lite. Så lär man sig någonting så kan man alltid börja och komma i kapsen. Så det finns ju ett utbud av kurser både i Sverige och utomlands som jag kan få stipendier för. Det var ju så jag började i USA och gick en kurs. Råd nummer två. Ta initiativ. Det är inte bara såna här spjutspetskompetenser som behövs utan det är just generalister också. Mm. Och är man praktikant så är man ju så att säga generalist. Läs mycket tidningar. Läs dem. Det finns ju massa svenska tidningar där de ger tipsar om de nya sidorna att gå in på. Häng med där. Råd nummer tre. Var ödmjuk. Det handlar ju mycket om att våga tycker jag. Alltså, våga satsa och komma in och ge av sig själv. Liksom. Ring upp folk. Inte det vanliga ring till personalavdelningar och sitta och vänta på att det ska komma ett svar. Utan ta reda på vad du vill göra och sen ringa upp den personen. Och det funkar bra.
Så här ser det ut i nätbranschen. Men måste man kunna en massa om datorer även om man bara vill ha ett helt vanligt jobb? Jag vill bli fritidspedagog när jag blir stor. För att jag tycker om att jobba med barn, tror jag. Jag går tredje året på samhällsvetenskapligt program och jag skulle bli psykolog. Jag kommer inte använda datorer speciellt mycket, det tror jag inte. Alltså, barnen har jättemycket, de har ofta hemma och sådär. Och det finns överallt annars och de håller på så mycket ändå. Och jag tycker det är jättetråkigt och kan ingenting om det, mer än bara ordbehandlingsprogram och sådär. Så att, jag tror inte att jag kommer jobba speciellt mycket med det. Att alla ska börja läsa data bara för att data som gäller, det tror jag är lite överdrivet. Det finns plats för alla, så det spelar nog inte så stor roll. Det är lite grann, det beror på. Det är klart, lite grundläggande kan vara kul att ha för allihopa. Men när man kanske jobbar så har man ju, man kanske gör bokföringen. Det är alltid blir att man, det är mindre personal som krävs, du får större ansvar. Det blir det kanske när man får hålla på och skriva rapporter på sin data eller någonting. Det kan vara underlättande också. Jag tycker man ska se det mer som ett hjälpmedel än som någonting som man måste lära sig. De går ju sönder och det blir fel. Och liksom om man inte är jätteduktig och kan en massa så är det jättekrångligt. Och sen så, det är ju bra för de människorna som tycker om liksom att sitta i ett rum isolerade med sin dator. Men för jag tycker om människor och jag tycker liksom, jag vet inte, det passar inte mig att sitta med en dator. Så det tycker jag inte är bra. Det är så att det blir mer och mer så att alla måste kunna datorer. Då är det klart att jag, att inte jag kan sitta där så jättesur. Men nej, jag tänker inte lära mig. Ja, mina kompisar pratar inte så mycket om datorer. Men vi måste skriva ut våra arbeten på dator i alla ämnen. Och så att man tvingas ju. Fast det är mina kompisar och jag tycker inte att det är så här jätteroligt. Vi gör det liksom för att vi måste. Vi pratar inte så här, bara går och chatta på nätet. Det gör vi, så pratar vi inte. Att söka jobb på nätet tycker jag verkar skulle vara intressant faktiskt. För jag tror det finns mycket för mig där inom den här branschen som jag ska jobba i sen som konsult. För många av de företagen kommer ju att kunna kolla in på den på sajten på nätet. Och kunna se att ja, den här killen han har de och de kunskaperna, honom kanske vi behöver. Hej, jag heter Saki och jag undrar hur man söker jobb på nätet. Det är självklart sätt att leta efter jobb på nätet. Det är ju att gå till någon ställen som katalogiserar nya lediga arbeten. De fungerar ungefär som platsannonserna i din tidning. Men letar du på nätet så kan du förstås hitta platsannonser från hela landet och inte bara de som finns i din lokala tidning. Ett bra exempel på en av de här är till exempel Karriärguiden. Men om du istället inte riktigt vet vad du vill ha för något jobb och kanske bara vill tala om för folk att du letar efter ett nytt, då finns istället kataloger som katalogiserar dig, vad du har gjort för någonting, vad du har för en utbildning. Och sen så erbjuder de företagen möjlighet att söka efter de personer de vill ha. Det är ett bra exempel sökande databasen som Arbetsförmedlingen har. Och har du jobbat ett tag och har en bra utbildning och tror att det finns många företag där ute som letar efter dig, så finns det gott om rekryteringsföretag som har hemsidor på internet och de tar emot anmälningar från dig. Det finns många vägar till drömjobbet och om man är arbetslös så är det ganska vanligt att man går en AMS-utbildning. Och då tänker du kanske på twistad datortek och mossiga lärare. Men på Fryshuset i Stockholm så finns Sveriges kanske roligaste AMS-utbildning. Det var väl runt 340 stycken som sökte till 34 platser. Så det var ju stenhård konkurrens. Utbildningen har funnits i runt 2 år tror jag. Vi är tredje utbildningen. Jag tror inte att AMS i genomsnitt är så jävla kul direkt. Men den här AMS-utbildningen, den det här är skitkul. Ja. Frysis multimediaskola är 7 månader lång. Det är 15 veckor grundkurs och sen 15 veckors fördjupning. På schemat står webbdesign, 3D-modellering, animation och CD-ROM-produktion. Och eftersom det här är en AMS-utbildning så måste man ha varit arbetslös och dessutom fyllt 20 för att få komma in. Jag har alltid hållit på med datorer och tyckte att det är det enda som jag tycker egentligen är roligt förutom att spela musik. Så det... Jag tänkte något ska man väl göra, kanske. Vad är det som är så kul med datorer? Ja, det är så stor möjlighet att göra vad fan som helst som man tycker är roligt. Man kan göra, kan komma på en idé så kan du göra det. Så det är bara
så är det en utmaning att lösa det som du vill göra. Och det är det som är roligt, tycker jag. Nu för tiden måste man ju tyvärr välja yrke där det finns en framtid. Det går inte bara att välja yrke för att du tycker om det. Då blev det. Det föddes naturligt att jag valde det. Det tog flera år innan jag erkände att jag verkligen kunde rita och måla och sånt. Men nu om någon frågar så säger jag att visst kan jag det. Ta till sig allting. Du får ju alltid komplimanger. Likaväl som du tar till dig att någon kanske säger något är fel om dig. Det är verkligt. Och då är en kompis till mig som har gjort själva loggen här. Han har ritat den då för hand. Och så har jag scannat av den. Och nu ska jag försöka göra den liksom verklig i Photoshop. Det är ett av programmen som vi jobbar med då. Man springer på Arbetsförmedlingen så tänker man. Man bara ser en massa tråkiga papper och kurser. Man vet inte riktigt vad det handlar om. Men om den här kursen hade jag hört talas om från vänner och bekanta. Och då satsar jag på den och det är verkligen jättebra. Så AMS måste inte vara så trist som man dör? Nej, jag tror nog att de har fattat att man kan satsa på lite olika bra utbildning. Det behöver inte alltid vara tråkigt. Nej. Nu ska vi göra någon slags drömproduktion. Och då håller jag på med en sån nu, så jag sitter med på dagarna och pular. Och det är roligt. Och nu, just nu håller jag på med ett litet spel som ska ingå igen. Och det är svårt. Man ska kasta ölflaskor på de som försöker stämma sina instrument. För det är fegt att stämma, så det ska vara så här band som står på scenen. Så den som börjar försöka stämma instrumenten ska man kasta en ölflaska på fort som fan. Det här ska vara en liten del av det. Sitter de grejer som jag gör som ska handla om olika punkband och sådana saker. Massa, alla skivor man kan lyssna på låtar och titta på video och se alla skivor de har släppt och läsa om bandets historia och så. Nu när man går så intensivt, liksom, vi är här 9-4 i skolan, men vi kommer ju gärna 8 på morgonen och sitter gärna till 9 på kvällen. Då blir det ju bara internet och datorer och du sitter med programmering till produktioner och det är möten, diskussioner. Vid sidan om så är det väl lunchen man lever för. Man sitter och diskuterar förhållanden och relationer och kompisar och livet och pengar. Är datorer, det är ett intresse på fritiden också? Liksom? Sitter du sen när du kommer hem och surfar? Ja, ibland faktiskt. Det blir ju så. Det blir bara värre för varje gång man är här. Så det är... Och det är ju jävligt. Det är inte något som man vill riktigt kanske. Det är lite pinsamt. Men... Varför är det pinsamt? Ja, vad fan. Jag tycker att det är lite... Det är roligt. Det är en ganska bra grej. Men jag tycker att det är lite så här... korkad grej ändå. Att sitta med en liten burk och göra saker istället för att gå ut och träffa människor. Det är nyttigt för mig. Jag lär mig väldigt mycket när jag undervisar. Mycket problem som man inte tror ska hända händer just inför elever. Och det är pinsamt. Det här är ett sätt att påbygga den kunskap de redan har. Och liksom arbetsmarknadsanpassa sin kunskap som de redan har. Vilket är jättesvårt för kreatörer att få jobb. Musiker och konstnärer. Men det här är ett sätt för dem att komma in i en helt ny bransch. Där de får liksom vara först lite pionjärer. Får du jobb efteråt? Ja. Du är helt säker på det? Ja, det är absolut. Får du ett bra jobb? Ja. Det finns många bra och snygga sajter på nätet. Men de är inte alltid helt lätt att hitta. Titta på Cyber. Vi listar veckans 5 favoriter. På 5:e plats. En sajt för dig som älskar Disney. På www.disney.com kan du se och höra Musse, Snövit, Aladdin och gubbarna i Star Wars. Möt dina favoriter om och om igen.
fjärde plats. En klassisk www-katalog. Här har du en bra förteckning över massor av olika svenska hemsidor. Det är tydligt ordnade under rubriker som politik, kultur, nöjen och fritid. Här finns också många roliga personliga hemsidor. Veckans tredje plats är en pedagogisk gitarrkurs för nybörjare. Här lär du dig allt från att stämma gitarren till att ta avancerade barréackord. När du vill klia på gitarren, surfa då hit. Andra plats då? Ja, det är för oss som lyssnar på house, funk och drum and bass. En piratstation i London som sänder på webben mellan 5 på kvällen till 1 på morgonen. Vår första plats är tillägnad 80-talets absolut bästa dataspel. Alla kategorier, Game & Watch. Kolla in, minns och njut. Du hittar hela topp 5-listan på Cybers hemsida www.svt.se/vaxio/cyber. Och om du har hittat en otroligt bra sajt, mejla då den till oss. Och glöm inte, titta på topp 5 i nästa Cyber. Hej, jag heter Moa. Jag undrar, hur hittar folk egentligen till min hemsida? Det första du ska göra om du vill att folk ska hitta till din hemsida, det är att registrera den hos olika sökmaskiner. Till exempel hos Altavista eller .se. Men det finns väldigt många sökmaskiner. Så är du smart så går du till en sida som, där du kan registrera mängder av sökmaskiner samtidigt. Nummer 2 som du ska göra, det är att lägga in något som heter metainformation i din hemsida. Det är en speciell HTML-tagg där du lägger nyckelord som sen sökmaskinerna söker på. Men det roligaste sättet att göra reklam till sin egen hemsida, det är att prata med alla man känner. Alla man träffar på nätet eller alla man känner i vanliga livet. Och be dem lägga upp en länk på sin egen hemsida som pekar på din. Det har dröst in bilder och animationer till utmaningen och det har inte varit helt lätt att välja. Men till slut så fastnade vi för en tecknad film av Katrin Schmer och Martin Nordlöf. De har först arbetat i programmet Illustrator och sen animerat i After Effects. Här kommer den. Vågar du utmana Katrin och Martin? Det är klart du gör. Skicka ditt bidrag till oss. Adressen får du sist i programmet. Vi testar spel i Cyber. Varje program så väljer och brakar vi ur floden av spännande spel. Förra programmet så tittade vi på ett fotbollsspel, det var tv-spel. Den här veckan så kikar vi på ett CD-ROM-spel för PC. Det är ett nytt spel och det är svenskt och det heter Ignition. Andreas, kan du visa mig lite grann vad det här går ut på? Visst, det handlar om att man ska vinna lopp eller banorna. Och där man kan köra tävling. Och det finns också championship och vanligt kör enstaka banor. Man kan tävla mot sig själv också och mot klockan och sådär. Ja, man kör mot... Så kan man köra något special som inte finns på vissa andra spel. Det är Pursuit Mode. Och då kör man mot 5 andra bilar. Och den som kommer sist in första varvet dör eller sprängs. Man sprängs i bitar då? Ja, man sprängs. Så du vill till att man inte blir sist? Ja, så det blir en mindre varje gång man kör så här. Okej, oj, har jag det här? Sprängdes du nu? Ja, jag kör upp på traktorn här. Okej, det är du som åker i polisbilen här. Ja. Det som är speciellt med det här är ju att man ser kameravinkeln uppifrån. Jo, det är väldigt bra. Det är inte bra. Så många bilspel som har den vinkeln. Vad tycker du om det? Jag tycker det är mycket bättre nästan. Varför det? Det är den där
med känslor. Man ser hela bilen och ja, mycket bättre. Men känner du att du har kontroll här på banan? Du åker just nu upp i Alpen här i någon sorts dal, det höga stup och sådär. Känner du att du kan få kontroll över bilen? Jag har provat själv och det är ganska svårt det här. Det är svårt, man tar lätt ut svängarna för mycket. Ja, det är i alla fall i början. Fast man blir ju bättre varje gång. Man blir det. Du styr med pilknappen här eller vad styr du med? Ja, man får väl välja själv options. Okej. Om man har joystick så funkar väl det också? Ja, det funkar både joystick, gamepad och sån här speciella sån här ratt med gaspedal och allt. Om vi tittar på grafiken och snabbheten. Hur snyggt tycker du att det här är om det jämför med andra spel? Det är mycket snyggare nästan än alla andra. För ja, det är en väldigt bra grafik på det här. Och väggarna kommer inte upp efter ett tag. I vissa spel så byggs väggarna upp när man kommer dit. Och här är det. Här får man dem snabbt. Ja. Vad händer nu? Nu kom du i mål här. Ja, jag kom in. Som två hade får överleva ett varv till då? Ja, jag kör championship nu. Och då måste man komma ett, två eller trea. Mm. Och jag kom in två, då kommer man vidare. Och så får man viss poäng för det. Men sådana här racingspel som det här Ignition då, som är helt nytt och släpps när som helst. Jag tycker ändå att man har sett det här förut. Går det att göra ett racingspel, ett bilspel, på ett helt nytt sätt idag? Ja, tycker jag faktiskt. Det här är ett nytt sätt. Man ser kameran utifrån. Mm. Men det är ändå en ganska liten variant ändå. Ja. Eller är skillnaden stor? Ja, det är väl lite skillnad då på att det finns mycket saker som man kan svädra på. Snöbollar, stora snöklot på sig och stora stenar och blixtar kan träffa bilen och sånt där. På tåg och lastbilar finns det också vägar som man kan spränga sig av. Okej, det är så mycket aktiviteter runt omkring banan. Sist Andreas, ett betyg på Ignition då, det nya svenska spelet. 1-5, vad ger du? Nog 4-5. Det blir 4-5? Ja. Vad är det som gör att det inte riktigt kommer upp till toppen? Ja, mer turbo tycker jag faktiskt. Mer turbo? Ja. Okej. Okay. Hade man fått det så hade du fått 5 poäng då. Ja. Men det blir alltså 4 poäng av vår speltestare Andreas. Och nu är Cyber slut. Vi är tillbaka igen om 2 veckor. Du kan kika på vår sajt www.svt.se. Skicka in animeringar till utmaningen. Ställ frågor till oss eller ge oss sajttips. Adresserna får du strax. Fler IT-nyheter hör du i radio, Sveriges Radio P3. Folkradion måndag till torsdag 14-16. Men vi är tillbaka om 2 veckor igen. Här är ettan. Vi ses den 18 september.